ce moment encore. Oh, jag träffar honom igen. Är de med? Han satt i smoken igen. Liksom. Jag vet inte, jag tyckte jag hörde honom här vid muren. Jag träffar dem med denna här. Heavy ammo tar jag om ni hittar. Ja, sen. Ja, okej. Jag ligger aspigt för jag. Här är någon annan för oss. Här tror jag. Let's explore this way. Någonting här. Reloading. Tango down. I just dusted an entire unit. Hell yeah. Haha, nice. Vi är inte färdiga, han kommer här uppe. Han har ingen armor. Jag breakar den andra. Jag knockar en. Döda. Holy shit, vi döda hur många som helst precis. Här är en turbocharger här. Och en devotion, om ni vill ha kombon. Den är rätt bra. Nej, men där ligger en devotion. Ja, tack. Jag har så fucking lite. Jag har också en skärt. Var är han? Var? Det är den som man har till devotion. Laddar upp den jättefort så att istället för att skjuta långsamt i början så skjuter den så här medium fort direkt. Oh shit, sorry. Vi misslyckade. Nej. Typiskt turbo-benne. Good work. We're inside the next room. Ja, de är på zipline. Är så? Vi ser faktiskt inte. 22. Jag har en armor broken. Ja, en av dem har någon tog devotionen. Hur nära är de? Under huset, en person. Jag har inget sikte till min sån. Bröt armor på en. Här är det, fanns det ingen light ammo här innan? Typ en jävla massa. Har jag helt fel? Ingen på mig. Jag har inte tagit den av misstag. Ja. Har någon en knapp? Du är helt säkert. Jag är inte långt bakom här, men jag är på väg. Var? Här inne i huset. Ja, du är galen. Nej, jag tänkte så hade vi varit längre bort. Nej, men, ja, okej. Ja, jag vet. Heal drone här. B
Det är det du gjorde precis. Forehead. Ja. Jag droppar två. Jag droppar en. Så, ja. Åh, oh shit, tobesiktet till sniper. Och en blå. Jag har den, jag kan ta den. Sådär, jag har en skott. Någon mer strikar oss. Fly hit här. Kom med. Där är pingar. Yep. Okej, vi får täcka Gustav här. Jag vet, men de pushar nu också. Nog, sa jag. Jag vet inte. De kommer där bakom oss då. Nej, jag ser ingen folk där borta någonstans. Skott. De var här, de stod där när jag pingade och så kastade de sin nedsträck och sen så började de skjuta. Så det var skett i middag. Det kan vara de som sprang dit i så fall. Jag åker upp här. Ja, följer upp dem. Bara gå igenom bunkern istället, så vi kommer in i ringen. Det kan vara folk där. Ja. Tyckte väl jag hörde någonting. En kille flyr uppe på berget. Han har ingen armor. Uppe på där uppe nu. Ingen armor som sagt, på det är tanken jag sköt, Gribaltar. Nej, ska vi gå igenom bunkern? Eller vad? Vi dör dem. Ja, jag kommer. Jag vet inte var han till vägen, han kan ha flytt in i huset. Airstrike, redo. Jag kollar alla hörn och sånt, men jag... I wonder. Ja, där. Okej. Skott därifrån. Ja, där är det. Fuck då. Han som jag sköt blidade ut. Där nu. Minus 20. Blå om. Jag försöker ta sig in i grottan. Eller vad det nu är. Jag vill strike oss. Det är lugnt, där jag står är det lugnt. Vi håller här nu. För att de kommer komma här, antar jag. Där, de springer runt om nu. Runt om klippan. Borde komma här någonstans. Är där folk i huset? Ytan är strike bort i huset. Stormen kommer nu. Vi borde hålla här ändå. Ha alla healing och sånt så vi kan tanka stormen lite. Ja. Vi ska inte hålla choken här. De måste gå där vilken som helst ju. Jag knockar en. Då kan vi backa nu. Om de är knockade. Fuck, jag trillar ner. Reloading. Confirm kill. Nice. Care package touching down. Man kan bli snabbare än stormen fortfarande. Ja. Det kan vara folk som står och håller fucking choken här ju. Så att... careful. AF. Det är en fucking sniper still.
Jag måste, jag kommer fortfarande vara folk som springer igenom här, choken. Vi rör oss. Jag har nog inte fått en kill på han som jag knockade. Ja, nu. Där, här kommer han som jag knockade. Där. Han står och healar där bakom. Och låt han stå där tills han fucking dör. Död. Det var sista. Ser du? Mira skyltade, jag tog henne ändå. Inga konstigheter. Heavy rounds, perfekt. Skull piercer. Fucking take that. Droppa healing här ute. Vad har du? Nej, är det så? Damn. Jag kommer en bättre backpack i min son. För att jag har prediktat det. Där. De går uppåt i skiten. Lila hjälp. Är de i ballongen eller? Ja. De åker mot airbase. Kom, vi springer av. Det finns en liten väg man kan gå här bakom. Fett smurf väg detta. Det är en mega choke dock så att... Ja men det är ingen som håller här någonsin. Ja vi gjorde det. Förlåt dem nu, förlåt dem nu. De är termites kan jag göra. Fucking... In i huset, fort som fan. Spara den. Vet ni vad? Fuck denna choking. Här, backpack. 3-0, rings close. Här är ju en här, Det är samma fucking lag. De har gått runt om. Jag laddar, det var jag. Skjuta. En är jättelåg. Jag har rätt HP, jag måste backa. Fuck. Jag har inga Phoenix kits. Vad gör de? Healar de eller? Nej, de checkar dig. Nu dör de mig. Ringen stängs nu. Ja, det blir svårt min vän. Kommer de dö med mig här inne? Är de dumma eller? Jag kommer behöva gippa, jag är ledsen. Don't blame yourself. You got a whole squad that failed you. Om jag själv överlever ens. I'm the new kill leader. The spy. Yate. Vänta på min healboy. Ja, det ringer. Alltså, jag hade ju kunnat hjälpa er om ringen inte kom. Mm. Nej, som ni märkte hade jag stannat en sekund längre hade jag varit död. Mm. Ja, jag ska göra mig bäst. Det är 3 squads kvar och jag är ju själv så att de är väl ett gäng, I guess. Mhm.
Där var en då. Du med skada fan plus dig. Nej, han fick panik antar jag, bara missade allting. Warning. Room closing. Looks like I'm inside. Let's Oof, den damagen. Ja, var rätt soft. Airstrike. Det var en DK om ni undrar. Ja, ni bara biter ut. Så bra på den här. Två av en, om han lyckas resa den andra. Nej, det har jag inga planer på. Vad har de nu gjort dock? Det har kört, boys. Champions. Ja, snälla gör det.